allihopa. Alltså, jag vet att jag, alltså jag skrev, eller jag sa kanske i min senaste vlogg att jag skulle, eller att ni skulle få följa med mig hela den här dagen från att jag steg upp. Men jag har bara legat i sängen till nu typ. För att jag ska sticka nu vid 21 in till stan och byta buss och träffa Patricia. Nej, men jag har legat med 39 graders feber. Men jag kan säga så här att jag är frisk nu på något vänster, fattar inte hur. Och så här ser min outfit ut idag. Den här tröjan plus Adidas byxor. Och ja, jag har min selfie stick. Cause I can. Nej, men det blir smidigare och jag slipper hålla. Oj. Jag slipper hålla i mobilen och whatever. Jag har inget smink på mig och whatever. Vi ska inte stå nu. Då ska ni träffa Patricia. Då ska vi fixa hemma hos min pappa. Och ja, ni kommer få se hela kärlet. Nu har jag min röst igen packad nu. Men jag har mött upp Patricia. Och vi sitter här och väntar på bussen som går 14:12. Jag vet inte. Så ja, vad ska vi göra till dess? Du var skrattad. Nej. Patricia, vad gör vi nu? Nu är det ute med hunden. Här ser de ut. Jättegulliga. Hon jag håller i med rött koppel heter Millie. Den andra heter Mingla. Ja, man ser skillnad på. Va? Okej, kanske inte du. Men vi är i alla fall ute och går nu. Och vi har... Vad har vi gjort? Vi har varit slavar. Ja, vad sa du? Vi har varit slavar. Jag har jätteont i mina pocket. Jag är fortfarande osminkad. Jag har inte fixat mig än. Jag önskar att jag tog min selfie stick med mig nu. Jag har ont i min arm. Nej, jag vill inte byta arm. Oj, vad fin jag blev. Men nu ska vi fortsätta gå. Yes. Var är min hund? Där! Vi är i alla fall ute i en skog som ligger med min pappa. Och nu ska vi fortsätta gå. Och sen ska vi fixa oss. Jag känner mig så bitter nu alltså. Du vet Viktor. Ja, just det. Ja, just det. Ja. Han bara, vad är det? Jag bara, okej, guacamole. Bara för att han sa det tidigare när vi träffades. Han bara, guacamole. Nu ska inte jag förstöra min hals. Jag spydde inte. Bokstavligt talat inte. Jag spottade bara. Men vi ses sen. Vad är det? Ses sen! Okej, klockan är vad klockan. Nu måste jag in. Jag står här med min selfie-pille. Du behöver inte skicka dig. Jävla långt bort. Hon har ett namn, men okej. Patricia. Patricia? Ja. Anna Patricia? Ja. Kan ni komma och hjälpa till att dyka fram och dricka? Ja. Stol vilken stol? Va? Ta fram en köksstol från det stora fönsterrummet. En vanlig stol bara. Ja, en sån. Och så kommer jag till att dricka. Gästerna kommer snart. Vi sitter i bilen.
Woop! Vi ska lämna av Elin som ni inte har sett för nu. Jo, hon har varit med tidigare. Whisper och laughing. Nej, men vi sitter i bilen på väg hem. Eller till Elin. Att vi ska lämna henne hemma. Oj. Nu åker vi genom skogen. Dark! Hej, mamma. Jag vet inte vad det är. Min mamma kör. Så vi ska lämna av Elin först. Taxi. Taxi, ja, eller hur? Vi ska lämna av Elin först. Så jag glömde sätta på taxan. Så, och sen Patricia i stan. Och sen så är det mig. Jag ska hem. Den här, det här kalaset. Det här kalaset var jättekul. Jag vill tacka. Alltså, vad ser du till mig? Vad ser du på mina händer? Det är bara att du inte bör riktigt. Ja, den där är ju... Så var ju porr. Patricia bara... Yes. Oj. Yes. Jag gjorde det. Och nu ska vi släppa av vad ljus. Mamma! Här är min mamma. Till bil. Brum brum. Brum brum. Här är min mamma. Mamma ska! Brum brum. Jag vet inte vad vi ska prata om. Vad tyckte du om den här tillställningen? Oj, jag träffar mycket min folk. Ah! Ah, och sen så vissa hälsar jag inte på. Jag vet inte hur gammal jag har. Jag vet inte. Mamma, det här var det kul att träffa gamla släktingar. Det var jättekul. Varför filmar du inte mig idag? Så ja. Det var, jag hade fantastiskt roligt. Det var jätteroligt att träffa alla och prata gamla minnen från Umeå. Jag fick typ värde. Madde hörde det där, men nu kommer hon säkert se den här videon och då tycker jag, nej fy Anna, fy fy. Du har ju ändå betyg i svenska. Ja, det har jag. Jag har inte att du ska skriva den. Endast. Jag tror du var med. Ja, men det är jättebra. Jag är hemma i min fantastiska säng igen. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag hoppas att ni kommer gilla den här videon. I sådana fall, tryck på tummen upp. Prenumerera. Kommentera. Dela. Så ses vi i nästa video. Hejdå!